När ni ska lösa uppgifter som har att göra med att man kastar två tärningar så är det bästa man kan göra att måla upp ett sånt här diagram som jag har gjort på tavlan. Med hjälp av det här diagrammet kan man distinkt och visuellt lösa alla typer av problem som har att göra med två tärningar som kastas. I det här fallet så har jag en svart tärning med 1, 2, 3, 4, 5, 6 sidor. Och en röd tärning med samma antal sidor. Man kan rita diagram för vilka tärningar som helst. Har man en fyrsidig röd tärning, då bara suddar man de här femman och sexan. Och samma sätt om man skulle ha en fyrsidig svart tärning. Det finns två uppgifter på inlämningsuppgiftet som ni ska lösa med hjälp av sådana här diagram. Ni måste titta på den här videon för att kunna lösa de uppgifterna. Ni måste inte, men det underlättar. Det är trevligt när det underlättar. Jag har skrivit upp här fyra olika beräkningar som ska göras. Här står det P11. Det betyder sannolikheten att få en etta på båda tärningarna. Alltså båda tärningarna visar en etta. Då går man in i diagrammet och tittar på röd tärning. Här är en etta på röd tärning. Då är det den koordinaten. Sätter vi en etta där. Och så ska det vara en etta på den andra tärningen också. Den svarta. Så där. Så den här koordinaten motsvarar alltså att få ett på båda tärningarna. I hela koordinatsystemet. Det här är koordinatsystemet. Så finns det 6 gånger 6 prickar. 6 gånger 6 är 36. Det finns en kombination där båda tärningarna visar rätt. 1 av 36. Det är alltså svaret 1/36. Behåll det exakt. Slå det inte på mina räknare utan svaret är 1/36. Okay. Suddar vi den. Kliver på nästa uppgift. Här står det sannolikheten att få en etta på den svarta och en sexa på den röda. Etta på svarta är här uppe. Då går vi bort till en sexa på den röda. Då är det den ringen. Och det finns bara en sån kombination av alla 36 här. Då är det här också en 1/36. En av 36. Det är bara den ringen. Ingen annan koordinat motsvarar svart etta, röd sexa. Här står det summa 4. Och det är i sådana här fall som det här koordinatsystemet är så himla bra och smidigt att lösa uppgifter med. Summa 4, alltså någonting plus något annat ska bli 4. Det är så man får en summa. 4 kan man få av 1 på den röda tärningen plus 3 i den svarta tärningen. Man kan få det av 3 med den röda tärningen plus 1 med den svarta tärningen. Så kan man få det med en 2 på den röda och en 2 på den svarta. Då ser vi att det är den här tjusiga lilla diagonalen. Som är de enda kombinationerna som ger summan 4. Då vet vi att det är 1, 2, 3. 3 stycken av 36. Då har vi ett bråk. Med siffror som inte är 1. Och då ska man börja tänka, kan jag förkorta det här? Kan jag dela med ett tal i både täljare och nämnare? Då testar man här uppe. Det här enda talet man kan dela 3 med är sig själv. Annars blir det decimaltal. Så kollar man, kan man dela 36 med 3? Ja, det kan man. 3 gånger 12 är 36. Så det här är lika med, man delar den med 3. Delar den med 3. Man kan alltså förkorta bråket med 3. Så det är 1/12. Så det är 1/12 sannolikhet. Alltså 1 av 12. Att man får summan 4 när man kastar 2 sexsidiga tärningar. Man behöver alltså statistiskt sett slå 2 tärningar 12 gånger för att så få summan 4 en gång. Så kan man tolka det där resultatet. Och här står det sannolikheten av att få samma antal prickar. Samma antal prickar. Samma antal prickar är till exempel 2 ettor. Jag ska sudda först, sådär. Ska jag jobba med svart penna.
Till exempel att få två ettor, två tvåor, två treor, två fyror, två femor eller två sexor. Då räknar man antalet ringar här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ska det bli? Ja, det är 6 stycken. Då är det alltså 6 av 36. Det här bråket kan man förkorta med 6. Så det blir 1/6. Så man behöver slå båda tärningarna statistiskt sett 6 gånger för att få samma antal prickar en gång. Och den här uppgiften ska ni lösa på inledningsuppgiften. Jag kommer inte lösa den i genomgången, det får ni göra själva. Om sannolikheten att få samma antal prickar, 1 av 6, vad är då sannolikheten att få olika antal prickar? Kan ni fundera på? Tack för mig. Vi ses.